Kom ner nu! Alla ser ut så här på balen. Inte är det något att skämmas för. Jag vill inte. Jag ser ut som en pingvin, jag. Kom ner nu, det blir jättetrevligt på balen. Alla kommer ju att vara där. Och allt det där man skulle säga, och allt det där man skulle gjort, det kommer alltid vissa stunder då allting känns så fint och bra.